Hej på er. Jag heter Staffan Holmberg och jag kommer att titta på Zoom med er här en stund. Jag kommer att dela upp det här i flera mindre klipp så att ni lätt hittar vad ni söker. I det första klippet ska vi titta på vad Zoom egentligen är för någonting. Zoom är alltså ett distansverktyg. Något som blev väldigt viktigt här på våren då allting stängdes ner och folk började jobba på distans. Allt fler människor fick ett behov av att sitta hemma men ändå kunna diskutera med sina jobbkompisar och släktingar och andra. Vi har också de som var äldre som blev isolerade och om de hade kunskaperna och rätt utrustning så kunde de ta kontakt med sina barn och barnbarn och andra släktingar med hjälp av Zoom. Och inte bara höra dem utan också se dem. Zoom och populariteten som Zoom har i världen så formligen exploderar under våren. Och Zoom gick från att ha varit ett litet program bland många andra. Så blev det plötsligt det överlägset största. Och den främsta orsaken till det var nog helt enkelt lättheten och smidigheten att använda det. Och också det faktum att Zoom då i mindre sammanhang var gratis. Eller är gratis. Upp till en halvtimme får man prata gratis. Om man är fler än två. Är man två får man prata gratis hur länge som helst med varandra. Men om man är tre eller fler så då kostar det om man vill prata mer än en halvtimme. Det finns ju andra också, andra appar som till exempel Google Meet till exempel, eller Google Hangout Meet heter det egentligen. Vi har Microsoft Teams, vi har GoToMeetings och sen har vi också sådana enklare versioner som har funnits mer länge, som till exempel Skype och FaceTime. Det som gör att Zoom har blivit populärt bland användarna så är framförallt att det är så lätt att använda och när det gäller möten så är det lätt att visa dokument i skärmen. Man behöver inte heller vara rädd för att de som är i andra änden ska se något annat än just det man vill visa, vilket ju också är en fördel. Det här så här långt om Zoom och Zooms konkurrenter.